Vänspikning av linnelumpstapeter var vanligt förekommande i timmerhus i början av 1800-talet. Linnelumpsarken rimmade samman i våder som målades och blocktrycktes. Tapeterna spikades upp på väggen med nubb. Linsnöret var dubbeltvinnat av handspunnet lin med en ögla i ena änden. Vänspikningen skedde direkt på timmerstocken. Vänspikningen går till så att man börjar precis som i vanlig in till en ljuskälla, det vill säga ett fönster, och spikar upp tapeterna på båda sidor. Den andra våden lägger man ut på tapetbordet, mäter ut mönsterpassningen och markerar ett streck för anhållet. Den lodrätta mönsterpassningen viker man in och trycker till ordentligt så att man får ett skarpt väck. Utifrån väcket mäter man cirka 6 mm mot kanten av tapeten för att markera spikarnas läge. Detta för att ge plats för linsnöret och för att spikarna inte ska skära sönder tapeten i väcket. Med baksidan av tapeten utåt fäster man upp tapeten mönsteranpassat med spikarna som man slår in till hälften. Loda upp tapeten och fortsätt att fästa den med spikarna cirka 20-25 cm mellanrum, det vill säga en i varje stock. Därefter fäster man linsnöret vid den översta spiken och slår fast den. Spänner vidare rakt ner mot nästa spik och slår lintråden ett varv runt spiken. Det är viktigt att spänningen är så pass hård att tråden snäpper mot väggen när man drar den. Upp till och ner till viker man in tapeten och trycker till väcket hårt. Sedan kommer själva vändningen av tapeten. Sträck ut den ordentligt och spika sedan fast tapeten på framsidan. Ut med lodlinjen dölj spikarna av nästa tapetvård. till var det vanligt att spikarna doldes av en bård som limmades fast. I underkant däremot blir de synliga. Det är också viktigt att man redan från början mäter ut hur man kommer att hamna i hörnet av rummet, så att man får tillräckligt mycket tapet för att vika över hörnet. Detta för att tapeterna ska kunna röra sig fritt vid de spänningar som uppstår mellan torrt och fuktigt klimat. Det vill säga, man spikar aldrig i hörnet. Då skulle spikarna skära sönder tapeten. Av den anledningen blir också tapeten bugglig vid olika luftfuktighet, vilket är helt naturligt. Är hörnet snett, vilket det oftast är i gamla hus, är det viktigt att nästa våd efter hörnet lodas upp igen. Annars kommer mönstret att skena iväg ut med väggen. Det innebär också att mönsterpassningen måste få fallera ut lite grann i själva hörnet. I Botryckebostaden på staden på Skansen kan du få uppleva hur vändspikade tapeter ser ut.